Har du gamla eller överblivna läkemedel? Vad du än gör, spola inte ner dem i toaletten. Våra reningsverk kan inte ta bort de farliga ämnena och de går rakt ut i hav och sjöar där de kan skada växter och djur. Lämna därför allt det överblivna läkemedel till apoteket där de tas hand om på rätt sätt.